med andra halvleken som precis har sparkats igång mellan Vigbyholm och Rådmansö. Denna Division 3-premiär som var den 10 april. Solen skiner och ingen snö i sikte, vilket vi såklart är väldigt tacksamma för med tanke på väderkaos som har spelat stora delar av Sverige ett spratt. Jag vill konstatera. Nu är det fina förutsättningar för att spela fotboll. Och det är precis vad lagen gör här nere. Romansö lite skickligare än Vigbyholm i den första halvleken. I och med att det är de som har spräckt målnollan. Och sen sända målskydd så här långt. Rasmus Lindberg. Mittfältaren. Sin första Division 3-match alltså. Klubbens. Första Division 3-match också. Här kommer Emil Skog för Vigbyholm. Nästa sidan sticker iväg. Sen kommer också ett missigt avslut. Han bollar hos Dirali. Kock styr ut den här till en hörna. Vigbyholms tredje i matchen. Första i den andra halvleken. Och det är just Skog med nummer 12 på ryggen som kommer att vandra ut. För att ta hand om den där. Dirawi finns på kort boll, men man väljer att lyfta in den där mot den bortre. Puttarna först, och en fin räddning. Vart tar det turen vägen? Den är i mål! Det är kvitterat. Marcus Aggebo är det som kvitterar. Till 1-1. Den bollen bedöms vara inne. Marcus Aggebo alltså. Och då har ju Vigbyholm fått en riktig pangstart på den andra halvleken. Redan efter 40 minuters spel kvitterar på hörnan. Pavelo tittar på det där målet också. Riktigt stött på straffområdet. Och sen så är det lagkaptenen. Kör! Nej, fela mig. Det är Eliasson som är sist på den. Ja, rätt ska vara rätt. Eliasson med sitt första mål den här säsongen. Fokus! Här! Inte helt förvånande då alltså, med tanke på att han är den på planen i Vigbyholm som gjorde flest mål i fjol. Tvåa bakom skyttekungen Erik Herre. Åtta fullträffar. Nu har han öppnat målkontot redan i premiären. Har ju på bollen. Innanför linjen. Vänta! Nilsson nickar ner den till Nilsson. Bitar för Skog ute på vänster sidan. Så bollen där. Nilsson finns i mitten och där har vi även Sjölander som plockar ner. Avslutar! Och uppåtgående försvarsspel från Bremstedt. Genererar i en fjärde hörna. Hemmalaget. Då tar vi och tittar på det där målet igen. Där har vi Nilsson och ja. Keski Kastari står för långt in i buren helt enkelt. Kommer Vigbyholms hörna. Går mot den bortre. Där har vi Aggebo. Nickas undan av Keski Kastari. Och sen så är Bremstedt. Andersson, bra försvarsspel. Skickar den där mot den bortre. Eliasson håller den i spel. Skog. Lyckas inte få in den i mitten, men ordnar en ny hörna. Vigbyholm har ju verkligen satt sin offensiva prägel på inledningen av andra halvlek. Den kommer där, Huttala får han händerna på den, det får han till sist. Visst bekymmer. Sätter igång den där snabbt mot Holmström. Närmast av Dirawi med bollen. Smyger ut hela den. Vi är nu på fängaren.
målvakt för att han satte igång spelet så snabbt som möjligt. Bra, vänder. Holmström stressar lite. Lätt fyra på dem! Lätta gubbar! Visst med lätta! Lätta! Kämin tar sig förbi en spelare lite sent. Och sen blir den andra istället för frispark åt andra hållet. Två varningar så här långt. Skog. Man har honom på vänster sidan. Beholm. Beholm. Backen. Backen. Tjuva lite, den går inte domare Örnedal på. Backar till minst om 7-8 meter. Gå nu Viggan! Spelbara gubbar, spelbara! Försöka går ju alltid. Räkna! 1-1 alltså. Kom igen, räkna! In! Ja, nu! Det är till start på den andra halvleken som har varit Viggeholm. Viggeholm hade ju en oerhört lyckad fjolårssäsong. Det är länge serien, men det är till slut fyra. Mer godkänt med tanke på att man var nykomlingar. Spelade in hela 45 poäng. Landade till slut fyra. Vi har bara tre stycken från kval. När den här bollen går in mot den bortre, där har vi Eliasson. Håller bollen i spel, har Diravi med sig. Väljer att skicka in den där. Där kan Söder Jansson slå undan den. Holmström vinner bollen mot Andersson. Väldigt svår fånga, där kommer laget till Agibo. Två spelare mot Söder, han är med lite. Resultat också under föregående säsong när man bland annat slog Sala Kurd med 7-0 och även Fanna med 5-0. Full fart på offensiven. 21. Till Jonas som backar lite. Gabriel Furtado, Oskar Billman som är ny från Österåker. Sedendal Eriksson, Gustav Hasselgren. Axel Marmolän. Gråsvall. Hassan. Theo Gråsvall, ny från Stocksund. Så har ju redan tvingats till ett byte samtidigt som vi ser förutom Marcus Kock som har redan bytt in. Sen har vakten Ante Eklund. Utringar Anton Karlsson. Sen har styrt Linus Tegelmo. Känner Fride Blomberg. Går på bänken. Så mycket till offensiv kraft. Går bollen till Bremstedt. Det är en farlig herre. Från sin vänsterbacksposition. Fasta situationer med den där längden.
timing som är svår att stoppa. Fasta situationer. Kvalplatsen som blev 2-0 mot Visby då. Eriksson kunde nå fram Holmström. Han har fältet i hemmalaget. Lite svår, forcerat till sist. Lunde först. Det är för vakten att läsa den situationen rätt. Mött varandra, åtminstone inte i den här tid. Kommer du gräva? Viktor! Håll i boll, håll i boll! Hej! Ut, ut! Viktor! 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 Stockholms. Kom igen, Viktor! Romansö har spelat i Upplandsserien. Fingersson kommer Sjölander. Sjölander skjuter därifrån, ett fint skott. Vart tar returen vägen? Nilsson klackar och Huttarna håller returen. Ja, gisses, vilket läge för Vigby Holm att ta ledningen i den här matchen. Det är ett tungt distansskott. Max Sjölander som tvingar Huttarna att sträcka ut. Så är det ju Eliasson som får det där jätteläget att knacka in bollen. Ja, det var ju elegant. Det är läckert på alla sätt och vis. Men kanske inte nonchalant också, även om man bedömde att det var första tilltaget. Givet situationen så lyckades Huttarna hålla den. Den börjar Vigby Holm förbereda ett byte, men man håller lite på den. Nästa avblåsning. Ja, den senaste målchansen är så Eliasson. André Eliasson. Gubbar, så fort vi tappar bollen igen. Chansen efter Sjölanders. Jag börjar jaga tillbaka. Missil. Kom igen nu då, tillsammans! Jalle, kommer du? Tack, kom igen nu! Jalle! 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 Kom fram! Skog som är snabb, men Kasper kastar det tillräckligt följsam. Inga bollen rinna ut. Det är alltså ett dubbelbyte. Viktor Nilsson och Lucas Hollingworth. Tacka för sig. Nummer 13 och nummer 20 ut alltså. Nummer 9 och nummer 2 in. Ser det ut som att Furtado hamnar till vänster. Medans Macquarie Moulin plats på topp bredvid Eliasson. Kommer fram till Diravi, hamnar i ett lurigt läge, försöker lyfta den! Men den rinner utanför. Ja, där håller Huttarna med Romansö försvaret. Hamnar på mellanhand. Då får han
lite bättre riktning på det där så är det ju ett ledningsmål. Dirawi. Ser vi också att Skogen nummer 12 kommer att ta en mer offensiv mittfältsposition. Alm ger den bollen, trodde jag. Uddeholm som skickar upp den mot Amakon Molin. Fem mål i fjol alltså. En hel del skador. Ett ruskigt elegant mål mot BKB Norrtälje. Han kom loss och skickade upp den i taket. Distans. Verkligen en spelare för Rådmansö att se upp med. Lindberg. Det blir själv. Lite. Hade ju Eriksson en liten. Holmström till vänster istället. Simon Samma. Sen kommer man Bremstedt, man skär Molin. Jobbar ner honom, får faktiskt fullspark mot sig. Han bedömer det som en knuff i ryggen. Kom upp lite av blått. Jobba, skatt. Hej. Kocke först på den där. Vägen och lyckas avskriva det anfallet. Men riktigt långt, där ute kommer Furtado. Chamoun är först. Han vill lägga sig ner. Får inget gehör från domaren. Bort inkast. Furtado. Där Skog. Vart har den bollen hamnar hos Macquarie Molin? Kommer han till avslut? Bollen ligger fri för en stund, men Huttal lyckas lägga vantarna på den. Ja, Vigby Holm kommer allt närmare ett ledningsmål här i den andra halvleken. Ruskigt nära där när Skog hittar in till Molin. Och Huttal och Kock kastar sig. Stavet för Vilja att leda sitt mål. Eriksson. Stavga och lugn på mitten. Driva boll framåt också. Lund. Loss speciellt mycket här den andra halvleken. 65 minuter. Ruskigt starkt utredning på den här matchen annars. Vi är också bakom. Målet. Lindberg. Holmström som håller i. Bremstedt kapas. Bremstedt kapar mot Molin. Bakar han först på. Situation som han lät släppa till fördel för Vigby Holm, men så blev det ingenting av det. Vigby Holm-spelarna inte var speciellt nöjda med. Det kommer också en varning. Retroaktiv sådan. Viktor Bremstedt. Det är ju inget snack om saken. Molin haltar lite grann men är ändå uppe på benen igen. Och så hamnar Johannes Söderholm som han som kapar honom, men det är inte lätt att hålla koll. Vi leder fortfarande inte. Vänster match. Ja, kör. Yes. Ja,
med bollen till Linda på vänster. Ja, hon finns in i mitten, men det är väldigt många rödklädda också. Ström. Skog drar. Han har Eliasson med sig. Frågan är om han är på fel sida. Det är korrekt. Slarvigt av målskytten Eliasson att inte vänta in den bollen från Skog. Han också argumenterar för att den skulle ha kommit lite tidigare. Då hade han haft upp en gata. Han är på ett. Ja, det svänger snabbt. Båda lagen. Verkligen går framåt. Speciellt nöjd med en poäng. Så här långt i alla fall. Tavo fastnar på Chamon. När han kvitterade. Holmström på rätt sida. Där. Det är för snäv. Var man hittar Kölander i en god yta. Dirabi finns och breddar upp till den höger. Skog lyfter fram den till Sjölander. Letar skott med vänster foten. Tar i blocken. Malm. Håller i. Sticker iväg. Malm. Sätter på. Och snabbhet där. Lyckas inte passera Westman. Bra killar! Bra Fokken! Bra Viktor! Höger springaren Filip Lundberg i Hansö. Börjar göra sig redo för ett eventuellt byte. Stormar in i straffområdet. Lyckas hålla den där i spel också. Där har vi Lindberg som har sitt andra mål i matchen! Ja, vilken premiärdag han har. Rasmus Lindberg som dyker ut på den bortre stolpen och skallar in. Sitt och Grommens har andra mål i matchen. Efter 70 minuters spel. Och då är det igen Romansö som har ledningen. I division 3 premiären borta mot Vigbyholm. Rasmus Lindberg. Tvåmålsskytt. Vi upprepar det. Han gjorde inget mål under föregående säsong. Och han slagit till med två stycken. Framspelning från Eriksson som återigen är inblandad i ett mål och nu är det han själv som står som assistgivare. Och tittar på det där målet också. Ritter upp helt obevakad där. Han hittar en ledig lucka bakom Simon Andersson. Och så passar också på att göra ett byte. Marcus Malm skriver av och Filip Lundberg kommer in i
vänster. Rasmus Lindberg skickas in som nummer 10 spelare. Kontroll! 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 Tado försöker trampa sig förbi Chamoun. Som bjuder på ett vrål efter att ha lyckats stänga ner Vigbyholms ytten och gå mot insparken. Särskilt i ett sätt att tända sitt lag. Inom att tid kvar. Koncentrationen är nära nu till Lundberg. Det är inte på som Jansson, men... Lägg av! Lägg av! Det här är ju två lag som trivs i premiärer, får man lov att säga. De fyra senaste premiärmatcherna så har Vigbyholm tre segrar och en förlust. Furtado kommer på vänster sidan. Lyckas inte med inspelet. Jag vill gärna ha den där på höger foten, gissar jag. Den där andra hållen på Haglund. Lagas närmast av Skog. Den där till Lindberg. Den orkar inte springa på den och är också på fel sida. Börjar spel nu. Satten kvar. På resultattavlan alltså Rådmansö 15 minuter från sin första division 3 seger någonsin. Säga innan det här är över, det är känslan. Det är också om att har en egen biten för att göra. Det är att Oskar Billman från Österåker är på väg in med 8 på ryggen. Gör sig redo. Bollen fram till Sjölander. Skjuten av Chamoun. Då vänder spelet. En
Sandberg. Skottet ensam. Frispark. Han jagas närmast av Torgersson. Drar vi ut och Oskar Billman kommer in lite på höger flanken. Eriksson. Han är Lindberg, men han får hålla långt ifrån sig. Han kör lika högt. Han går på den och Keski kastar in först. Han är faktiskt bollen med spelar Lomans ö. Mot Billman. Första bollberöringen. Spelar in den i mitten. Vart tar den bollen vägen? Wigbyholm skriker på hans. Inget gehör från domaren. Westman. Skog. Wigbyholm kan flytta upp lite grann. Spelar den där livsfarligt. Håller på att sätta Huttala i ett riktigt trångmål. Målvakten löser ju det där. Ja, det var lite det värsta laget. Det snod på dumdristigt utan på att ruskigt farligt för Wigbyholm. Att få en gratis chans. Kan vi få titta på det där. Malin hugger som en kobra in i straffområdet. Men Huttala sätter foten till och lyckas stå pall. Det är ett längre inkast att vänta. Han är där mot Aggebo, Andersson och Billman. Vart tar returen vägen? Den blockas. Hamnar hos Westman. Det är en frispark till Huttalaget. Får gästerna chansen att lugna ner det här lite grann. Det är ju en anstormning i analkande från Wigbyholms sida. På en kvittering här, sista 10. Ytterligare byte i Rådmansö också, där Jonathan Haglund har sprungit klart. Och istället skickar man in Linus Tegelmo. Som tar plats som högerback, vilket är för att Simon Chamon går upp som en högerutfältare. Jag
Schumann som inte håller med fel. Som Schumann är för räkning. Kommer i djupet, löper sig in. Kan han avsluta, Bremstedt kommer och räddar. Rättans tid. Det var natur för Roman Södé. Det här höll det på att bli rent nät för Vigbyholm att kvittera. Fin passning av Torgersson som satte Furtado i precis rätt läge. Furtado vinner också en hörna där. Tittar på det där läget. Kommer ju som en raket längs vänstersidan. Spelar in den i mitten, men Bremstedt precis före Macquart Molin. Hörnan nickas innan av Eriksson. Vigbyholm får ett nytt försök. Bort hamnar den bollen hos Andersson. Huttar han räddar och går i backen. Och det är ett rött kort som är i händerna på domare Önedal. Och RSK-ledare tillkallas direkt för Huttala. Och det är rött kort på Simon Andersson. Han blir utvisad i sin första tävlingsmatch för Vigbyholm när han satsar ordentligt mot Fredrik Huttala som lyckas freda målet. Sedan får ta hela smällen själv. Vi tar och tittar på den där reprisen också. Det smäller ordentligt. Kom igen, gubbar! Liga på! Hela vägen! Hela vägen! Kom igen, killar! En riktig kollektion. De botarna är uppe på benen igen. Det är det viktigaste de där spelarna kan ta. Det har varit hårt. Det råkar vara vid god vigör. Vilken! Och sen målvakten. Ja! Ström bollen där i spel. Nu har vi kul, Putte! Och kul! Ström igen, utmanar. Läggs ner av Andersson. Hemmalaget. Torgersson och Ström. Läggs med vänner. Han var i hand.
också. Lidholm en spelare mindre nu alltså efter Simon Anderssons rejäla satsning mot Huttala. Rött kort. Utvisad mot Vigbyholm just för BK förra säsongen. Han utvisade i sin tävlingsdebut för Vigbyholm. Ja, ingen lyckad dag för Simon Andersson alltså. Skulle Vigbyholm förlora den här matchen så är det nog en dag han bara vill glömma. Hillman markerar själv, har hjälp av Macquarie Molin. Hjälp av Sjölander, Sjölander lånar ner Torgersson som har plats ute till höger i den där tvåbacken. Nu är Andersson utvisad. Skog får fram bollen till Eliasson. Släpper till Furtado. Keski kastar det först. Långt inkastat vänta. Westman sätter pannan till. Macquarie Molin nickar ner än. Vart tar andra bollen vägen? Han är utanför kortlinjen. Vilket innebär en röd hemmalagshörna. Sjölander springer ut för att ta hand om den här när det återstår 3 minuter av ordinarie tid. Lindholm jagar en kvittering. Frågan om den kommer där, det gör den! Det är Jonathan Westman som nickar in 2-2 målet. I matchminut 88. Vi trycker in den nu! Vi kan fortsätta, vi har dem! Tittar på det målet också. Westman kommer riktigt bra upp. Vi kan, nu kör vi! 2-2. Några minuter kvar. Vi har fått 4 mål här idag. Frågan är om det är det sista. Holmström. Kom igen, André! Norrtälje spelade
går mot ett annat slag. Bönstanäs, om Rådman så gör samma sak när på en dag. Vi kommer att få besvarad inom några minuter. Och alltså när vi är på i den första tilläggsminuten. Vi ska se hur många domare Alexander Rönnedal lagt till. Kastar där mot Chamoun. Någonting med sig. Eriksson trappar bollen mot Skog. Han kom in. Försöker dra sig förbi Keski, kastar det som är följsam. Han håller den inte på rätt sida och det slutar med en inspark. Man får direktiv om att hänga med Lundberg. Skickar in den högt. Där finns Eliasson som gjorde det där rättet målet. Torgersson skjuter därifrån och vilket läge! Men Huttara sträcker ut. Och det är en ny hörna för Vigby Holm. Som har varit framgångsrika på fasta situationer här. Kan man göra det igen? Det är frågan. Vart tar den där bollen vägen? Den här hos Söder Jansson. Billman! Och bollen hos Söder Jansson på nytt. Släpper den till Holmström. Nu är man 3-2 för en stund. Eriksson. Fotado, spelet vänder. Vigby Holm vill också framåt. Chamoun rycker ner Sjölander. Spelet fortlöper. Fördel för hemmalaget. Sjölander vänder mot Lindberg. Lindberg har varit i honom och det är klart att det är ett gult kort. Sjölander vill sätta igång spelet snabbare än snabbast. Han vill inte göra det och blir såklart frustrerad. Då får Vigby Holm en till chans att trycka upp i princip allting. Man lämnar bara Torgersson kvar. Sjölander förstås som skickar in den här bollen i mitten. Nickas! Det blir ännu en hörna för Vigby Holm. Han verkligen trycker på här för ett ledningsmål. De är inte nöjda med 2-2, det är tydligt. Emil Skog med bollen in. Vart tar den vägen? Lundberg lyckas plocka undan. Söder Jansson sätter den till Holmström och då kommer man ända till 2-2. Nu är Söder Jansson på löpningen. Torgersson mot Billman är kvar. Holmström går själv. Fastnar på en motståndare. Vigby Holm kan avvärja det anfallsförsöket. Det är inte mycket kraft kvar. Holmström som har sprungit hela matchen. Nu på den femte tilläggsminuten. Det kan inte vara speciellt mycket kvar. Torgersson ut till Skog. Skogs inlägg fastnar på första spelare. Får ett inkast att hantera här i slutet. Eliasson lyckas använda upp. Håller på Sjölander. Sjölander som har ett tungt skott. Testar det därifrån. Söder Jansson blockar. Bollen hos Eliasson. Vart hamnar den? Hos Skog! Och den tar det i burgaven! Och det är ännu en hörna. Jisses, vilka lägen Vigby Holm radar upp här i slutet. Sjölander. Och Eliasson, nu är Sjölander ute för att ta hand om den här hörnan i matchens 96:e minut. Han går mot den bortre.
Agebonis missar och här är matchen över. Den slutar 2-2. Och vilken premiär vi bjöds på här på Vikingavallen i Täby när Rådmansö tar sin första poäng i Division 3-historien.